Välkommen till Munkedals kommun och firandet av Sveriges nationaldag. Det är lite annorlunda firande i år. Som ni ju tidigare har märkt så är det ju det mesta annorlunda i år. Och vi kommer väl att få leva med det lite även in i sommaren. Vi vet inte hur länge naturligtvis. Men det är viktigt att vi håller på Folkhälsomyndighetens råd och anvisningar. Och att vi håller avstånd och att vi då inte samlas för många. Och därför finns vi nu här digitalt att fira vår nationaldag i år. När jag var liten pojke bodde jag i stadsdelen Lunden i Göteborg. Denna stadsdel bestod då till stor del av gamla landshövdingehus. Ni vet om de där husen med en våning i sten och två våningar i trä. Idag är många sådana hus rivna. De som är kvar är restaurerade och modernt upprustade. Nu präglas Lunden av dyra bostadsrätter och trendiga restauranger. Så var det inte när jag bodde där. Då fanns det en hel del små roliga affärslokaler i bottenvåningarna. En av dessa lokaler besökte jag ofta. Det var en affär bestående av ett enda litet rum. Rummet var fullt av begagnade serietidningar och böcker. Det var också fullt av barn. Vi bytte serietidningar. För en tidning fick vi lämna två i byte. Ägaren av denna lilla affär var mycket snäll, tyckte vi. Han lät oss nämligen fritt läsa ur sortimentet. Butiken var alltså alltid välfylld av barn. Så småningom började jag också snegla mot böckerna och så började mitt bokläsande ta fart. När jag en dag kom hem och bläddrade i en av mina nyförvärvade böcker så upptäckte jag något. Det låg ett hopvikt papper i boken. Förmodligen använts som bokmärke av någon tidigare ägare. Pappret var gulnat
Och när jag vecklade upp det visade det sig vara en affisch. Närmare bestämt en valaffisch. Den var gammal. Den var från 1917. Till Sveriges arbetande folk, stod det som överskrift. Dagens valaffischer brukar som bekant dominera som en stor bild av en politiker, oftast partiledare, samt en kort text. Ibland är det bara en kort text. Det kan till exempel stå "trygg och modern vård på dina villkor". Sedan är det inget mer. Så såg inte min valaffisch från 1917 ut. Nej, den var fullknökad med text. Hela 5 långa spalter. Inga bilder. En sådan affisch kan tyckas jobbig att läsa. Det tar åtskilliga minuter att komma igenom texten. Men i slutet av 50 spalten, då kom något som jag fastnade för. Där stod följande: "För folkets fria Sverige, starkt genom alla medborgares känsla av lika rätt och lika ansvar. Ett Sverige som stolt kan taga sin plats i de demokratiska staternas led för att bygga upp en trygg, fredlig ordning mellan nationer som frigjort sig från militarismens ok. För folkmakt, folkfrihet och folkfred, mot fåvälde, förtryck och nationell fiendskap." 1917 var ett svårt år för Sverige. Första världskriget närmade sig sitt slut. Även om Sverige hölls utanför kriget drabbade det hårt. Livsmedelsbrist ledde till hungersnöd. Potatispriserna steg. Brödransonering. Det hände att folk i städerna gick ut på landet och plockade och tog säd och potatis från åkrarna. Upproret var nära. I Göteborg var det full kalabalik utanför Asklunds bageri. Någon hade krossat fönster och tagit sig in i bageriet. Bröd kastades ut till de som stod utanför. Militär kallades in. Ute i världen var det oroligt. I Ryssland blev det revolution. I Finland skulle det ganska snart utbryta inbördeskrig. Antidemokratiska krafter härskade både på vänster- och högerkanten, även i Sverige. Våldet stod för dörren. Mycket kunde ha slutat illa. I detta läge valde Sverige väg. Valde demokratins väg. Det blev inget våld, vare sig från vänster eller höger. Det blev en koalitionsregering mellan liberaler och socialdemokrater. Det resulterade också i att riksdagen ett år senare beslutade om allmän och lika rösträtt. I förlängningen resulterade det också till att Sverige blev det land som det är nu idag. Det är det land som jag tillsammans med er vill fira idag den 6 juni 2020. Idag firar vi att vi bor i staten Sverige. Sverige är en av världens 195 länder som enligt FNs definitioner är självständiga stater med en egen regering. Det betyder dock inte att alla dessa länder är demokratier med medborgerliga rättigheter och annat som hör till en demokrati. Varje år sammanställer den engelska tidskriften The Economist ett så kallat demokratiindex. Det är en slags rangskala på graden av demokrati i världens länder. Resultatet från år 2019 visar att endast 22 av 167 granskade länder räknas som fullvärdiga demokratier. De omfattar bara 4,5% av världens befolkning. Du och jag ingår i de 4,5%. För Sverige är ett av dessa 22 länder. Det finns många orsaker till detta. Den främsta är dock drivkrafterna hos Sveriges medborgare. Både de som tidigare levt, men även de som nu lever i vårt land. Och resultatet av dessa drivkrafter är att vi kan läsa de böcker vi vill. Vi kan se på de filmer och tv-program vi vill. Vi kan fritt googla på nätet. Ingen censur hindrar oss. Ingen kan tvinga oss att tycka eller tänka på ett visst sätt. Vi kan sprida våra åsikter till andra människor. Och vi kan ta del av
protokoll och beslut och allmänna handlingar hos myndigheter. Vi kan besöka politiska sammanträden och förhandlingar i våra domstolar. Alla som misstänks för brott har rätt till en rättvis prövning. Ingen får särbehandlas negativt på grund av personliga egenskaper. Vi har rätt att ordna och delta i möten och demonstrationer. Vi får välja själv hur vi vill leva våra liv. Vi får kritisera de styrande eftersom vi båda har yttrandefrihet och tryckfrihet. Vi får själv välja vilka kläder vi vill ha på oss. Ingen kan hindra oss från att gå med och arbeta i en förening eller politisk parti. Detta är väl verkligen väl värt att fira på vår nationaldag. Detta är något som vi ska vara stolta över, vi som bor här i Sverige. Men vi får inte slå oss till ro och tycka att det är väl bra att vi är så demokratiska och duktiga. Ja, mycket bättre än de länder som hamnat efter oss i demokratitabellen. Så kommer det väl alltid att vara. Nej, dessa värden måste vi försvara och utveckla varje dag. Två av demokratins drivkrafter är tanken om likvärdighet och delaktighet. Likvärdighet betyder inte likhet. En nation avser idag ett kollektiv av människor som förenas genom medborgarskap i en stat eller ett land. Idag är nästan 1 miljon av våra medborgare födda i ett annat land än Sverige. Så var det inte för 100 år sedan. Den svenska nationen består nu av människor med väldigt olika bakgrund. Men som Göteborgspolitiken, numera Europaparlamentarikern David Lega en gång sa, det är olikheterna som stärker vårt samhälle. Därför måste olikheter inte bara tolereras utan hyllas. Jag tycker det är fantastiskt bra ord. Alla måste få vara delaktiga i vår nation. Därför måste vi med kraft bekämpa de tendenser som en politiker och tidigare riksdagsledamot gav uttryck för i samband med flygkraschen i Iran i januari. Ett ukrainskt plan stod ner och 176 människor omkom. 17 av dem var bosatta i Sverige. 2 var gymnasister i Jönköping. Sveriges Radio beskrev de omkomna gymnasisterna som unga smålänningar. Detta ordval hånades eftersom de döda kommit till Sverige som ensamkommande flyktingbarn. Vem får vara smålänning? Vem får vara munkedalsbo? Sådana tankegångar som denna före detta politiken gav uttryck för måste vi alla alltid aktivt bekämpa. Nu undrar säkert ni alla, i vilken bok hittade jag min 100-åriga valaffisch? Den som så starkt betonade alla medborgares känsla av lika rätt och lika ansvar. Ja, hur väljer man litteratur som barn? Oftast går man på ett spännande omslag eller en intressant titel. Så gjorde också jag. Jag gick på titeln. Boken hette Nycklar till okänt rum. Författaren heter Walter Ljungqvist. Jag tror inte att många läser honom idag. Fast han förvisso är mycket intressant, men hans litteratur är inget för barn. Jag läste inte boken då jag köpte den. Jag läste den nog aldrig, men titeln, är den inte spännande? För den inte tankar till fantasin? Nycklar till okänt rum. Det okända rummet för mig, det är vår gemensamma framtid här i Sverige. Din och min gemensamma framtid. Vi vet inget om den. För 1917 års svenskar skulle den kommande framtiden bli svår. Bara 1 år senare kom den fruktansvärda pandemin spanska sjukan hit. Drygt 37 000 dog av den i vårt land. I världen mer än 50 miljoner. Det senaste halvåret har vi fått se hur våra liv snabbt förändrats i och med covid-19-pandemin. Då är det viktigt att slå vakt om vår demokrati och tanken om likvärdighet och delaktighet. Då går vi stärkt ut ur också denna prövning. Vi har alla en nyckel till det okända rummet. Vi har inte likadana nycklar, men de passar alla i samma lås. Med dessa avslutande ord vill jag förena mig med er, var ni än befinner er, i ett fyrfaldigt leve för Sverige.
Sverige leve! Hurra, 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 hurra! Och så önskar jag er en fortsatt trevlig nationaldag. Tack för mig. Thank you.